Jag tror inte dem. Det finns den med 40 stycken. Ja, den lilla där. Har den med 40 eller? Jag kan kolla här. 69-59. Ja, det är den lilla där. Ska du ha hela eller? Vad sa du? Det här blir strykta folk. Det här blir stor bara... 500. Du ska allihopa? Jag ska ha... Det är allihopa. Ska ha allihopa? Ja, alla som står här. Kolla. 2, 4, 6, 8 och sen den, 9. Du måste splitta. Okej. Ja, så fort du plockar 59, splitta. 59, splitta. 59, splitta. Så alla får en lapp. Ja. Vet du hur jag menar, eller? Nej, ja, för att det är så här. Kolla upp. Jag skriver bara när 59 då. Ja. Så här då, som du ser där, 59. Ja, du kan börja med den. OK. Sen... Så. Och sen flytta rad. Och nu kommer det en lapp till. Ja, sen när jag kollar på nummer så vilken som... Nej, det är 100% säker på att det är alla de här. Ja, okej. Så det blir... Mm. Det är bara 2, 4, 6, 8, 9. Och du har 8 kvar nu, ser du? Ja, jag har... Det var 9 från början. Det är lugnt.
Thank you.
All right, guys. Thank you for watching. See you in the next. Don't forget to like, subscribe if you like the video. Hope you enjoyed it. See you.